Det var ju så svagt. Kommer åt det där. Skruva upp alltihopa. Vi hade det. Jag tror att det var pianot. Va? Jag har kopplat ur pianot så jag skulle kunna koppla tillbaka det. Så, nu. Kan jag spela ut? Det låter fruktansvärt. Jag måste få lite styrka. Det var kul. Ska jag gå på den? Så är det till när jag får spela. Ja, du får. Kör. Är det han som bestämmer? Ja. Kör du.